För att förverkliga sin dröm åkte hon på egen hand från Japan till Sverige. Bara för att få träna med Team Surprise. Alltså jag kunde inte prata engelska heller. Alltså det var, jag pratade lite fast inte riktigt bra. Så det var, alltså jag var som babys. Alltså alla försöker förklara, är det lampa, är det bordet? Alltså det är så, jag var som babys. Jag måste prata svenska, jag måste lära svenska. Annars kan jag inte åka Surprise, känner man. Så ja, det var tufft. Och nu efter 6 års träning i Sverige är hon nära att nå sitt mål. Ja, det är typ min största dröm. Alltså att ta VM-guld med Surprise. Det finns ingen annat. Det är 16 åkare på isen i ett synkront samspel. Men bara en utav dem har ett VM-guld sen tidigare. Det var fantastiskt att ta VM-guld i Göteborg 2012, men det här är ju en helt annan situation och det är ett helt annat lag. Så det är två skilda tävlingar och att få göra det här en gång till, det är fantastiskt. Alltså man har den här spänningen i laget och man känner varandra in och utan till. Vi umgås 24/7. Man känner varandras närhet och alltså allt fokus, det är någonting man bygger tillsammans. Och den här sammanhållningen, det är A och O för att ett lag ska funka ihop. Vad är det framförallt domarna tittar på? De tittar på allting egentligen, både hur vi utför våra element till musiken, konstnärligt, vad vi gör med våra fötter, synkade linjer, alltså... Ja, timing, allt egentligen som har med synkroniserad konståkning att göra. De här tjejerna är dubbelarbetande skulle man kunna säga, där idrotten inte genererar några pengar. Det är liksom ett val jag har gjort. Så jag jobbar 100%, men jag gör också detta till 100%, och det är mitt liv. Och det handlar om prioriteringar, men det är någonting jag har valt att göra. Och jag älskar det jag gör, och då är det ganska lätt.